idag. Nixon och jag är ute och åker vid Brohofs golfbanor. Framför oss har vi Brohofs slott. Jättevackert. Det har gått i ganska full fart hit. Nu tror jag gossen börjar bli lite trött. Vi tar lite lugnt. Vi mötte precis en cyklist och det var jätteintressant. Det är tur att man kan styra ekipaget. Vi har inte så mycket erfarenhet av cyklister som sagt var. Upptäckte vi. Som sagt var, det går inte så fort, men kämpa på. Han är duktig. Kan filma omgivningen. Duktig du är, Nixon. Du är alldeles strålande. Jättebra. Super. Här har vi då mamma. Hon sitter glatt och kollar på. Hej, hej. Jättekul att filma sig här. Kommer vi då fram till Brohofs slott. Det ser vackert. Jättetjusigt. De ska vi nog inte jaga. Duktig kille. Duktig kille. Jättebra. Gick ju bra det där. Häng på den där nu, Nixon. Kom igen. Skynda dig. Det är jättejobbigt nu, Matten. Nu är det faktiskt tungt. Kan du gå lite själv? Kommer vi fram till asfalt här, då tror jag det börjar rulla lite lättare. Så ja. Jätteduktig kille är du.